fjantigt spinn. Jag vet inte vem som vill hitta på sånt, men de får roa sig de som vill, men det är inte alls aktuellt. Har det här varit en smutsigare valspurt än tidigare år, tycker du? Jag vet, det är svårt att jämföra, men sånt är ju definitivt bara, ja, återigen trams. Någon tycker väl att det är kul och de får roa sig. Jag bryr mig inte ett dugg faktiskt. Idag så kom också senaste siffrorna från DN och Ipsos siffror. De kallade det en valrysare. Rödgröna leder nu med 1,8 procentenheter över alliansen. Hur mycket tittar du på siffror och opinionsmätningar så här sista dagarna? Ja, en del naturligtvis, men det kommer så många. Så den ena pekar hit och den andra dit, så det är lite svårt att avgöra utifrån dem. Kanske har lite olika metoder, en del är självrekryterande, andra inte det. De visar olika saker därmed. Så att, nej, det slutliga resultatet är ju det som gäller. Det är väljarna, det är de som avgör det här. Och då gäller det bara att se till att arbeta in i det sista. Vi såg alliansledarna komma här gemensamt med bussen. Hur pratar du och Gustav Fridolin ihop er inför en sån här viktig debatt? Det är klart att vi har också pratat, absolut. Och det är bara jag ser ju alliansen här och andra sidan som har också, det är fyra partier. Precis som vi är två partier i riksdagen. Tredje har vi samarbete med Vänsterpartiet. Det är så vi måste se, det är olika partier. Bland alliansen så är det ju faktiskt så att någon vill förstatliga skolan, det vill inte de andra till. Någon vill förstatliga sjukvården, det vill inte de andra till. Jag har gjort det tillsammans med de 26 breda överenskommelser i lite olika konstellationer. Och det är så demokratin ska fungera, menar jag. Att partierna står för sitt och sen måste vi alla se till att samarbeta när väl valresultatet är klart. Men hur ser er gemensamma strategi ut från rödgröna sida inför kväll? Det är naturligtvis att visa på den riktning som regeringen har tagit. Vi la ju om politiken från gigantiska skattesänkningar mest för de som har mest till investeringar. Och dessutom arbeta bort det stora budgetunderskott som de borgerliga lämnar efter sig. Nu har vi ett stort överskott. Det vill vi använda nu till att fortsätta det vi har påbörjat. Investera välfärden, för nu ska det här komma vanligt folk till del. Inte gå tillbaka till stora skattesänkningar för de som har de högsta lönerna som nu borgerligheten vill igen. Vi vill fortsätta. Och hur har du laddat idag? Idag har jag träffat massor med människor på torget. Jag har delat ut rosor och ätit lunch med fantastiska valarbetare som gör en otrolig insats här liksom på så många andra ställen i vårt land. Och så har jag naturligtvis förberett debatten.